Vad är det för vänner vi har? Vi har ju våra stora vänner här och vi har våra små vänner som har det bekymmersamt ute i världen. Det står 5. Det är så mycket vi har ställt om maskineriet här förstås, så att det tar en minut. Glöm inte bort dina vänner. Ge dem en hand då och då. Vad kan vi göra nu? Vi kan väl inte ge dem en hand direkt, men vi kanske kan ge dem en slant. För jag vet att de som jobbar här nu, de gör mycket gott arbete året runt. Och det märker man ju i hela samhället. Vi sjunger den här.